Hej allihopa! Välkomna här till mig. Nu ska jag, eller jag ska fixa mig lite och sådär för att vi ska åka till min farmor och farfar i Mellerud. Så snart kommer Charlie hit, alltså min hund, en hund då. Så nu, jag tänkte säga lite saker medan jag fixar mig då. Vi ska dit till min farmor och farfar för att jag... De är gamla och sådär och så ska pappa hjälpa dem med att fixa garage, eller deras vind. För att den är lite stökig. Och så ska vi fiska lite där och så. Och sen kommer vi hem på onsdag, sen åker jag buss till Grundsund. Själv, alltså utanför mina föräldrar då. Till en kompis och ska vara lite med henne och sådär. Och sen... kommer jag hem och är hemma lite. Och då... när jag är hemma... så är jag hemma i kanske 3 eller 2 veckor. Sen ska jag till Stockholm utan mina föräldrar igen. För då ska jag på en fest. Födelsedagsfest. Så jag ska ta ledigt från skolan. Och sen... och så ska jag på Hey You. Och så ska jag på Ariana Grandes konsert. Så det är väldigt mycket nu. Men jag vet faktiskt inte ifall jag kommer att vlogga och sådär. I don't know that. Alltså om jag kommer vlogga när jag är borta då. Jag tror inte det. Mascara. Jag vill hitta min highlight. Jag vill glowa lite. Så. Oh, just det, jag ser inte vad jag använder. Herregud. Innan så använde jag bara en ögonbrynsborste. Jag tror jag typ har köpt den från dollarstoren. Jag vet inte. Men det är bara en sån, den är faktiskt ganska bra, jag brukar använda den. Jag har inte använt den med, va? Jo. Och den här lilla grejen, jag vet inte heller var den är ifrån, men det är ganska enkelt att hitta. På en typ. Och nu ska jag använda Isadoras Big Bold Extreme. Som lite mascara. Redan klar. Som är du klar för att åka sen? Jag är klar för att åka, för snart ska vi åka. Nu måste jag kolla min nära. Så, nu har jag mascara på mig. Så. Och så lite Adam och sen en highlight från Elf. Sådär, oj. Och min hudfärg är typ den. Så jag tar den, för att det är mest naturligt att ta den som är lik sin hudfärg. För att, utan foundation då. Igår tog jag highlight när jag hade foundation. Kommentera ifall ni vill ha en sån här, vad heter det? Jenny. Smink. Smink collection. Allt mitt smink och vart det är ifrån. Hur bra det håller och så. Kommentera ifall ni vill ha en sån. Jag hade tyckt att det var jättekul.
Men vi får se. Och farmor och farfar är då pappas pappa. Ja. Vem vet inte det liksom. Nu har jag precis duschat så jag har ju väldigt naturlig glans. Men lite mer kan man väl alltid ta. Och så brukar jag ta där över läpparna. Så, nu är det highlightat. Nu är jag klar. Bara lite sådana här som saknas. Jag tänkte göra en bulle på ett sätt, men mitt hår är ju blött så det är ingen idé. Jag hoppas att Charlie kommer snart. Hunden då. För att vi ska ju dra snart. Så. Men jag ska bara redigera den här. Alltså ihop den snabbt nu bara. Och så ladda upp den. Innan vi åker eller på vägen. Så den kommer upp någon gång. Den ska jag ha med mig. Så. Då är det bara att vänta på hunden som är inne nu. Så här ser jag ut. I ljuset. Bra. Men tack för att ni kollade. Ha det så bra. Hejdå.